Hej, jag heter Anneli de Cabo. Hejsan, jag heter Kristina Ahlstam. Och vi är institutionens likabehandlingsombud. Om det är så att du har tryckt på play så är det förmodligen för att du vill titta på en informationsfilm om likabehandlingsarbetet här på institutionen för socialt arbete. Precis, och vi kommer prata lite om diskrimineringslagen och om olika former av diskriminering och trakasserier. Och också lite grann om vad du som student eller medarbetare kan göra om du blir utsatt för diskriminering eller trakasserier. Men vad har universitetet för skyldighet egentligen i de här frågorna, Kristina? Jo, det är så här att likabehandlingsarbetet här på institutionen utgår ifrån diskrimineringslagen. Den säger att universitetet måste arbeta främjande så att både studenter och medarbetare ges samma rättigheter och lika möjligheter. Lagen skyddar oss också mot trakasserier. Men vad som är viktigt att tillägga då, det är att för att diskrimineringslagen ska gälla så måste den händelse som du har blivit utsatt för falla under någon av de diskrimineringsskyddade grunderna. Då kan man ju fråga sig vilka de är. Ja, lagen talar om 7 olika diskrimineringsgrunder som likabehandlingsarbetet ska fokusera på. Dessa är kön, könsidentitet eller uttryck, etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning, funktionshinder, sexuell läggning och ålder. Och precis som du sa, Kristina, så måste den händelse som du har varit utsatt för stå i relation till någon av de här grunderna för att den ska omfattas av diskrimineringslagen. Det finns naturligtvis flera olika typer av negativ särbehandling som kan vara både diskriminerande och trakasserande, men som inte regleras av diskrimineringslagen, och då finns de händelserna reglerade i arbetsmiljölagen. Men Kristina, vad finns det för olika former av diskriminering? Ja, det finns förstås ganska många olika typer av diskriminering. Vi brukar prata om i huvudsak 2, den direkta diskrimineringen och den indirekta diskrimineringen. När man är direkt diskriminerad, då har man missgynnats mera direkt jämfört med någon annan i en motsvarande situation. Medan om vi pratar om indirekt diskriminering, då talar vi egentligen om någonting som uppstår när strukturer eller regler eller procedurer förefaller vara neutrala och lika för alla på ytan, men i själva verket missgynnar någon grupp. Sen pratar vi också om bristande tillgänglighet, och det handlar om när verksamheten inte har vidtagit tillgänglighetsåtgärder. Det här betyder alltså i klartext att vi har rätt att förvänta oss tillgänglighet. Men det här med diskriminering och trakasserier, det är ändå ganska så luddiga begrepp. Ska vi specificera lite mer vad det är vi pratar om? Ja, alltså begreppet diskriminering är, precis som du säger, väldigt brett och kan omfatta en rad händelser som är missgynnande på olika sätt. Men det viktiga är återigen då, det är att händelsen är knuten till grunderna i diskrimineringslagen. Och lagen skiljer också på sexuella trakasserier och trakasserier. Båda är ett agerande som kränker någons värdighet, men sexuella trakasserier kränker också någons sexuella integritet, till exempel genom sexualiserade kommentarer. Och en sak som lagen tar upp som är väldigt viktigt att tänka på, det är att den som trakasserar måste förstå hur agerandet upplevs för att det ska bli fråga om trakasserier. Och därför är det viktigt att den som blir utsatt för trakasserier klargör att handlingen är obehaglig och ovälkommen. Viktigt att säga är också att det inte behöver finnas något uppsåt att diskriminera. Oavsett vad syftet är med handlingen så är det konsekvenserna som avgör. Och det är alltid den som är utsatt för diskriminering som avgör om en handling är diskriminerande. Och både personal och studenter kan göra sig skyldiga till diskriminering och trakasserier. Det vill säga det kan förekomma mellan studenter, mellan personal och studenter. Och vad är det då vi i likabehandlingsgruppen arbetar med, Kristina? Vi har ju förstås en mängd olika arbetsuppgifter. Vi ska främja lika rättigheter och möjligheter, och vi ska såklart motverka diskriminering och trakasserier. Sen ska vi ju också lämna information om att vi finns och vad vi arbetar med till både studenter och till anställda. Vår uppgift är också att ta emot konkreta anmälningar, att samla information och att utreda sådan information.
Men vi tänker också att en viktig arbetsuppgift för oss, det är att vara samtalspartner i de här frågorna. Så om det är så att man har upplevt någonting och undrar om det här är till exempel diskriminering, då kan man komma till oss för ett första sonderande samtal där vi bara pratar igenom vad det är som har hänt och försöker definiera upplevelsen. Så någonting väldigt allvarligt måste alltså inte ha hänt för att man ska kunna kontakta oss. Men hur går det till att göra en anmälan, Kristina? Ja, det är egentligen inte särskilt komplicerat att göra en anmälan. Man kontaktar dig eller man kontaktar mig eller oss båda två. Om man hellre vill det så går man till en undervisande personal som förmedlar kontakten vidare till oss. Sen berättar man för oss vad det är som har hänt. Eftersom vi då ska samla så mycket information som vi kan kring den här händelsen så kommer vi att prata med samtliga berörda parter. Vi dokumenterar det som har sagts i en utredning och så småningom så är det också vår uppgift att vidta åtgärder så att det här upphör. En sån åtgärd kan till exempel vara att man delar på de parter som det gäller så att man, låt säga, slipper dela undervisningssal framåt i tiden. Det här låter ju inte särskilt komplicerat och är inte särskilt komplicerat. Men hur ska man bära sig åt om man då vill komma i kontakt med oss? Ja, det enklaste det är helt enkelt att mejla oss och boka ett möte. Och vi har kontaktuppgifter på hemsidan och på studentportalen. Och det finns också länkar på GULs öppna sidor till oss. Och vårt mål är att göra oss så tillgängliga som möjligt. Tack ska du ha för att du tittade.